Imorgon kväll är det ju Jocke som lotsar er genom tv-tablån här i TV3. Men jag kommer ändå sitta bänkad framför tvn för att kolla in Sylvia, Kenneth och Bissan i vår skärmiga serie Danspalatset Playa del Sol 8. Nu hälsar jag er god natt med ett avsnitt av Navy CIS.